3157, beräkna den okända katetens längd. Så har vi kateterna i kvadrat. Vi tar vi x upphöjt till 2. Och därmed 6 upphöjt till 2 är lika med hypotenusen upphöjt till 2. Och tar vi minus 6 upphöjt till 2. Minus 6 upphöjt till 2. Då har vi x upphöjt till 2. Den här blir 0. Är lika med 10 upphöjt till 2 är 100. 6 upphöjt till 2 är 36. Då har vi x upphöjt till 2 är lika med 64. Då har vi roten ur båda. Så har vi x är lika med 8 centimeter. Det nästa, då har vi x upphöjt till 2. Vi gör så. Nej, egentligen inte. Vi gör så här bara. Vi gör här. X upphöjt till 2. Adderar med 24 upphöjt till 2. Är lika med 25 upphöjt till 2. X upphöjt till 2. Om vi subtraherar båda led med 24 upphöjt till 2. Det är lättare. 24 upphöjt till 2. Här med 24 upphöjt till 2. Så den här blir 0. Så har vi x upphöjt till 2. Är lika med 25 är 625. 24 kan jag inte utan till. Man ska räkna den. 24 upphöjt till 2 är lika med 576. 76. Så x upphöjt till 2 är lika med 15, 9. Och sen vi har 12, 11, 49. Tar vi roten ur båda. Roten ur båda. Så har vi x är lika med 7 meter. Kom ihåg att det är jätteviktigt att den första är centimeter. Och den andra är meter. Skriver ni bara 8. 8 har ingen betydelse. Skriver ni bara 7. 7 har ingen betydelse. Men om ni skriver 8 centimeter. Den har betydelse. Eller 7 meter. Den har betydelse. Det pratar vi om längden. Och då pratar vi i dessa då, katetens längd som är frågan där.